Jag heter Navid och jag jobbar som logoped på Dyslexilogopederna i Stockholm. I den här filmen tänkte jag ge lite information om dyslexi. Vad det är och hur en kan få hjälp. Personer som har läs- och skrivsvårigheter, eller dyslexi som det framförallt kallas, har främst svårt för att läsa och skriva. Dyslexi har en ärftlig faktor. Med det menas att om en har en nära släkt eller familjemedlem som har läs- och skrivsvårigheter så finns det en ökad risk att den kan få problem med sin läs- och skrivutveckling. Uppskattningsvis så tror man att någonstans mellan 5-7% av befolkningen kan ha så pass stora svårigheter med att läsa och skriva att du skulle kunna få en dyslexidiagnos. Jag vill betona att dyslexi inte har något med nedsatt begåvning att göra. Några vanliga symptom för dyslektiker är avsaknad av flyt i din läsning, alltså att du stakar dig på långa ord eller har svårt för att läsa ut ord med ljudstridig stavning. Att du blir trött i huvudet efter längre tidsläsning. Att du har svårt för att minnas det du just har läst. Svårt för att hålla dig till rätt plats i texten, alltså att du hoppar till fel rad till exempel. Eller att du har svårt för att minnas enklare stavningsregler. Så hur kan en logoped hjälpa dig? En logoped utreder först och främst huruvida dina svårigheter kan diagnostiseras som dyslexi. Logopeden kommer testa av din avkodningsförmåga, alltså huruvida du har en automatiserad ordigenkänning. En läsare med en god avkodningsförmåga ska kunna läsa rätt utan att det ska krävas en massa extra resurser från dennes tankeverksamhet. Svag avkodningsförmåga brukar leda till svagheter i läsförståelsen, något som logopeden också testar. Logopeden testar även av din stavning och hur du uttrycker dig i skrift. Logopeden testar av ditt språk för att säkerställa att det inte rör sig om en nedsättning av din språkliga förmåga. Logopeden testar även din fonologiska förmåga, närmare bestämt ditt fonologiska korttidsminne och fonologiska medvetenhet. Om logopeden anser att du behöver stöd och hjälp så kan logopeden förskriva dig hjälpmedel som till exempel inläsningstjänst eller speciella stavningsprogram. Där du studerar, vare sig det handlar om grundskola eller eftergymnasiella studier, kan det hjälpa dig om du har behov med till exempel förlängd skrivtid vid prov och i vissa fall även anteckningshjälp på lektionerna. En logoped kan hjälpa dig med det här. För information om hur du kommer i kontakt med en logoped, gå in på 1177.se.